Hej, hej. Du har alltid på mycket fans när du är ute och går, eller? Det brukar vara ganska mycket. Eller, alltså, jag är typ aldrig i stan, för att jag... Ibland, när man har såna dåliga dagar, vill man bara vara i fred. Eller om man ska köpa saker så vill man liksom bara gå och köpa det och sen åka hem. Men när man är ute så ser man en del. Någon gång i månaden får jag mina downs, eller vad man ska säga, där jag blir väldigt, väldigt deprimerad. Allting är skit. Och allt jag tar i går sönder ungefär. Och jag känner mig liksom helt tom och det, allting är skit. Jag vill ingenting. Jag vill sluta med YouTube. Var är Jocke? Han är hemma. Ja. Jag vill skilja mig. Jag vill alltså, köpa en etta och bara inte ha några möbler utan bara ligga på en madrass på golvet. Det är helt, helt mörkt rum. Och det, alltså, jag mår verkligen skit. Varsågod, ha det bra. Jag funkar så i alla fall att jag behöver prata om problem. Antingen så ringer jag en av mina vänner eller så pratar jag med Jocke eller så pratar jag med min mamma och då känns det bättre liksom. Vi har ju en väldigt stor YouTube-kanal så att vi kan nå ut till folk. Hej på er, idag kommer jag göra en storytime och jag kommer prata om någonting som är väldigt, väldigt jobbigt för mig så att jag hoppas verkligen att ni håller respekten uppe. Jag var väldigt nervös när jag släppte klippet så att jag släppte klippet och sen gick jag in och la mig i sängen och bara grät och grät och grät och jag tittade inte på hur många som hade sett det. Säg inte saker du inte menar och gör inte saker du inte ska göra. Alltså den är så känslig så jag inte ens läser kommentarerna där utan det är jobbigt. Det är typ... Sen gick Jocke in, jag tror det var typ 4 timmar efter jag hade släppt klippet och då hade den 500 000 visningar och det slog alla våra videos på båda kanalerna. Så jävla läskigt. Men det kändes så jäkla skönt när Jocke läste några kommentarer och gick in på min mail och sa att jag hade fått jättemånga mail och sånt där. Så det känns bra att jag fick sån positiv feedback och inte folk liksom som sa att jag var ett psykfall.